Hello queens and kings of Los Interwebos, Hedlund här från oneman20voices.com med ett nytt avsnitt av Hedlund spelar och något som kan räknas som en succé, för det var många som tyckte om Rollercoaster Tycoon-serien som jag startade. Det blev ju 2 introduktionsavsnitt för att fira förra veckan. Jag firade ju att jag passerat 1500 prenumeranter på YouTube, vilket fortfarande är så här mind-blowing lite grann för mig. Så jag firade med att släppa en massa extra videos till dig. Kolla så att du har fått med alla. Kolla spellistorna här på YouTube. Både Hedlund streamar och Hedlund spelar. Men det blev väldigt populärt. Rollercoaster Tycoon 2 avslutades lite plötsligt sådär och överraskade mig. Så att jag tänkte att men det blev ju en bra avrundning. Vill du se mer? Och det var många som ville se mer. Många som delade fantastiska Rollercoaster Tycoon-minnen. Så att jag fortsätter. Vi fortsätter tillsammans, du och jag. Innan jag sätter igång med den här dagens video så ska du få dagens shoutout. Idag blir det bara en. För nu börjar faktiskt listan bli lite så bra balanserad. Så då tänkte jag, nu slår jag ner lite grann. Och innan jag säger dagens shoutout så vill jag bara påminna om att det vore jättebra om du har en fungerande YouTube-kanal när du slänger ut ditt namn. Att jag ska tipsa om det. För det har dykt upp en del namn senaste tiden som inte har YouTube-kanaler kopplade till sig. Och det är väldigt synd, för det liksom underminerar hela grejen med shoutout lite grann. Och jag kan inte kolla på allt, utan jag litar ju på att du faktiskt har någonting att visa upp. Och jag menar, du vet ju själv hur det är om du går in och klickar på något, så finns det ingenting där. Det är lite tråkigt. Så be om en shoutout om du har video. Se till att du i alla fall har en 3-4-5 video som ligger. Det är inget tvång så där, men du kan ha en video. Men i alla fall så du har någonting att visa upp, så människor kan få en liten känsla för vad du gör för någonting på din kanal. Men dagens shoutout går till John Hansson. John Hansson. Jag lägger en länk till Johns YouTube-kanal i beskrivningen på YouTube. In och klicka, ge lite nätkärlek och vill du hamna på shoutout-listan så kommentera nedanför. Så kanske blir ditt namn jag ropar upp här snart. Då åker vi. Och jag har en idé om vad jag vill göra. Jag vill ta en... Det var någon som skrev i kommentarerna, Bragge som jag kallar honom, skrev i kommentaren att han gillade Rollercoaster Tycoon 1 bättre eftersom man var tvungen att låsa upp parkerna vart eftersom. Här är allting upplåst från början, ser du det? Vilket är så här, jag förstår din tanke. Samtidigt är det väldigt mycket lättare för mig som vill göra Let's Plays att ha allting upplåst från början. Men jag förstår precis vad du menar. Men jag tänkte hoppa på den här. Electric Fields. Jag försökte göra en livestream av den här, men Rollercoaster Tycoon visade sig inte funka så där jättebra att livestreama. Så jag tänkte, nu biter vi tag i den här tillsammans. Det är 2 år, så det blir inte en jättelång Let's Play innan jag tänkte hoppa på någon av de här som är lite längre och lite galnare. Så att, men för den här, Electric Fields, är en riktig klassiker från Rollercoaster Tycoon 2. Du kommer säkert känna igen den. You have inherited a small farm and your challenge is to build a small theme park amongst the fields and farm buildings. Your objective to have at least 700 guests in the park at the end of October year 2 with a park rating of at least 600. Det borde inte vara några jättekonstigheter det där. Det som är konstigt med den här parken är de här vägarna. Därför tänkte jag stänga parken nu. Det här gjorde jag när jag spelade här när jag var yngre också. För att... Nu, gå hem. Alla, vi stänger allt. Allt, vad har jag åkt turna? Där. Close all. Och där fanns inga så. För, om du spelade... Vi gör så här också så de faktiskt går hem. Boat hire mode. Så, nu får du gå hem allihopa. Gå hem mer. Om du kommer ihåg, om du spelade Rollercoaster Tycoon mycket så minns du säkert att människor gärna gick väldigt, väldigt vilse på när det blev för mycket vägar. De har en benägenhet att göra det. Så därför började jag alltid Electric Fields, Eclectic Fields med att radera de här vägarna som är för mycket. Och det fina med det är inte bara att jag får bort en massa skräp. Ser du? Att jag har lån på
10 miljoner. Så se hur mycket jag går plus nu då. 442 kronor hittills, kan det stämma? Det kan nog stämma. Så se hur mycket jag går plus utav att göra så här. För jag slipper en massa ränta på lånet och sånt där. Och sen så slipper jag en massa vilsna gäster också. Så stopp, vänd din lilla Pelle Jens. Så. Det här är jobbiga. De hittar inte ens ut när parken är stängd. Parken är stängd. Gå ut, gå hem. Men fuck it. Vad fan. Andra hållet. Ditt ass. Så. Får jag sådär. Och enkelriktat så de får fasen gå hem. Det är inte mitt. Eller det blir mitt problem om de ska hålla på så här. För parken är stängd. Fatta. Och då börjar de klaga. Och så går park rating ner. Nej, ut ur parken först och främst. Och ska jag bygga en ordentlig park till er. Ett av de negativa grejerna med den här parken tycker jag är underlaget. Alltså att det inte är gräs och fint, utan det är verkligen sliten jord, stampat jordgolv lite grann. Jag tycker det är ganska fult. Men vi lever med det, absolut. Men jag tycker ju om den här gröna, fräscha feelingen. Jaha. Det är massor som ska stå här. Kan man ta den här kanske? Är den lättare? Är den det? Går det att göra så här? Nej, det går inte. Nej. Jag tror att det här är tricket för att göra det bra. Jag är inte säker, men vi säger det. Och så kommer den här, ja, nu kommer den här jeppen gå vilse helt. För att nu står han på en plätt av ingenting. Så, gå hem. Måste jag droppa det här för att du ska fatta? Hej då. Hej då. Så. Gud, det här kan ju vara bli jättetråkigt att titta på. Jag kanske ska ta och göra den här magin genom videoeditering. Booyakasha! Sådär. Jag är inte helt färdig med att ta bort all väg. Men I want to go home. Ja, det förstår jag. Så, gå ut. Jag kan hjälpa er. Tänk om man kunde göra så här i verkligheten. När man har varit på nöjespark. Leksands sommarland. Och du är trött och vill bara gå hem. Och barnen bara tjatar. Och du bara, jag vill åka hem. Så är det någon som har kommit med en stor nyp. Och placerar vid utgången. Det hade varit skönt. Sådär. Nu är den mesta överblivna. Eller överdrivet komplicerade vägen borta. Jag ska fixa till lite mer här. För att göra det lite snyggare. Men som du ser. 2,1 miljoner plus gick jag utav att ta bort all den vägen. Vilket gör att allting blir väldigt mycket mysigare. Landscaping, du ser. Det är fantastiskt. Så nu är parken stängd. Och vi kan börja på riktigt med det här. Och då brukar jag alltid starta med. För det första vill jag ha lite snyggare. Nu kan vi faktiskt slösa lite pengar. Och göra så här. För att jag tycker att det är fint. Just när man kommer in till parken, där ska det vara. Där ska det vara speciellt liksom. Det är en upplevelse. Du ska bli wow, det första som händer. Så då gör vi så här. Jag tänker inte använda den här bruna vägen, för jag tycker det ser ut som att allting håller på att rasa ihop. Även om det kanske fungerade bra ihop med bondgården, så gör inte det nu, tycker jag. Så då ska vi se. Frågan är om vi ska ha en stenväg här. Det tycker jag nästan, va. Så det känns lite fräscht. Boom. Och då brukar jag alltid göra sådär. För det första folk behöver. Oh, hej. Är. Oj, hjälp. Nu slösade jag 4 spänn. Dåligt. Revisorerna kommer bli helt galna. Fast nu anställde jag dem från Panaxia. Före detta Panaxia. Så det är lugnt. Så, då ska vi se. Jag har precis lyssnat på Petri dokumentär om Panaxia härvan, vilket det var därför jag gjorde den referensen. Då ska vi se. En informationskiosk. Alltid. Så att de får den infon de behöver direkt när de kommer in. Sen brukar jag också göra så här, att den här vägen in, jag tänker använda den här dinosaurien eller den här lite slitna wooden sign, för att det går bra ihop med parken, tycker jag. Så här. Att det där blir alltså, nu ska vi se, det här. Oops, hej. Blir invägen. Så. Och du kan inte gå in där, den vägen. Så.
Vilket gör att det blir lite mer uppdelat, lite finare sådär. Alltså det blir inte så mycket folk. För som sagt, de blir gärna irriterade och ledsna och förvirrade om man har för mycket, det blir för mycket folk på en och samma plats. Däremot kan jag göra så här. Så att jag gör det lite enklare för dem. Då ska vi se. Och så lite blommor. Bara så att det ska vara mysigt att komma hit. Tulpaner är väl fint, va? Jag brukar inte använda tulpaner. Jag brukar alltid använda den eller den förr. Jag kanske ska använda någon där. Nej, tulpanerna. Vi kör på tulpanerna. Tulpan, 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 tulpan. Titta. Nu börjar det faktiskt likna någonting. Bänkar är också bra. Papperskorgar på vägen ut. Så. Papperskorgar på vägen in behövs inte så där i, men vi kan sätta bänk där i alla fall. Och så tar jag en bänk vid varje blomrad här. Ja, nu gick inte det där. Då gör vi så istället för det blir estetiskt vackrare. Så. Då tar vi papperskorg på bron. Så, nu har vi en entré. Och vad vill jag ha mer att folk ska liksom kunna komma åt i entrén? Jo, de ska kunna köpa stuff. Om de bara känner att... Och jag känner någonstans att den här parken ska gå i gult tecken. Det ska vara ljust och fräscht. Så att när någon tar på sig en tisha, då ska det synas. Att de gillar den här parken. Den här kan ju faktiskt flytta på, för den gör ingen nytta där borta. Som ingen som helst nytta. Det kostar 140 euro att riva den, men det kostar 200 att bygga den. Ja, det var ju matematik i sin bästa form. Ett ballongstånd, det skulle vi faktiskt kunna göra. Ställa, nej det kan vi inte ställa där. Vi kan ställa det däremot så här. Requires 200, har jag redan, du ser, jag har redan passerat eller slösat bort mina pengar på allt möjligt. Du ser ju vad den går till. Research 200, landscaping och sen så 200, ja, pengarna flyger iväg. Men, tar 5 lär jag behöva, definitivt. Så, gula ballonger ska vi ha. Nej, ljust gula. Så att de syns. Balloon stall. Sen finns det ju alltid de där gästerna som "Åh, jag vill gå hem för jag är kissnödig." Ja, då får du en möjlighet att gå hem, men inte kissnödig då, så där. Nu börjar det likna då. Så, här har vi entrén. Är det någonting mer jag behöver förresten? Nej, det får räcka så länge. T-shirtar skulle vara lite roligt i och för sig. Var det där t-shirt? Nej, det där var hattar, eller hur? Då tar vi t-shirt stånd också. Där kan funka så att det inte blir så mycket folk på ett och samma ställe om de ska stå och handla. Och just det, vi måste ha gula t-shirtar. Gul. Så. Nu har vi entrén färdig. Och då vill jag också alltid bjussa på någonting som gör att de känns så här där. Det känns glatt och välkommet. Och jag... Nej, där hade vi inga bra åkturer. Jo, den här. Ja, nog för att jag tycker om karusellmusiken, det är liksom, det tillhör Tivoli, men den kan bli ganska störande i långa loppet, så jag vill ha lite bättre attityd när man kommer in i min park. Det ska liksom kännas, det här var coolt. Hör du att jag kanske övertänker den här parken alldeles för mycket, men det är så jag funkar. Och så sätter vi den där och den där och jag gör även så här. Hur länge får de åka? En minut. Det är segt, men ja. 10 minuter. Nej, de 20, de brukar gå ganska bra den där. Det här ska synas här också så här. Den här gula, nu ska den här gula skärmen fram i min park. Det ska vara ljust och glatt, glädje för hela familjen. Canvas, nej, funkar inte så bra, va? Wooden. Nej, då är det bättre med en abstrakt. Ja, det där blir bra. Vad kostar den då? 1,50. Så. Och så. Gul gång blir perfekt. Jag brukar alltid dra den här kön först. För den har ju en tendens att fastna på alla möjliga sorters hörn och kanter. Nu vet jag att jag går lite emot min tanke här med att folk inte ska behöva trängas. Men det här är inte en sån åktur som kommer att vara extremt populär. Utan den kommer vara lite populär, så att det blir nog inte så mycket folk här. Jag tror att människorna i den här parken, vi kan kolla på Walter. Hur mycket brukar de tåla?
average. Alltså han brukar vilja ha lite, de brukar vilja ha lite mer, om jag minns rätt i alla fall, lite mer excitement i den här, på den här parken. Fan, jag vill ha lite mer alltså, det blir så himla. Jaha, det är för mycket, det är en ruta för mycket, så där då. Så där. Jag vill ha den här feelingen utav grönska. Så. Ja, men finemang, finemang, finemang. Du kan säkert tycka att jag överdriver lite, men jag tycker om att ha en bra entré i den här parken. Folk ska känna sig välkomna. Och jag kanske läser in alldeles för mycket i det här spelet. Men det är ju det som gjorde det här fantastiskt också. Man satte liksom, ja, men det var en upplevelse. Det var en park du hade skapat. Det var liksom läckert på alla sätt. Så, och där är vi. Så känns det välkomnande. Finemang! Då ska vi se. Då behöver vi också en städare som går och håller ordning på just det här området. Så att det alltid är fint kring entrén. Jag kommer sätta staket här på de andra ställena sen, tror jag. Men börja där. Och han ska klippa gräset. Så. För då blir det inte långt och fult där, utan då håller han det fräscht och fint. Där har vi den. Så då blir det lite musik. Det händer någonting när man kommer in här. Men sen så måste man gå en bit för nästa åktur. Och då tar vi ett looping rollercoaster. Fasen vad bra! Fasen vad bra! Det där är den bästa berg- och dalbanan. Grymt! Den ska vi leka med. Men då tar vi bort rollercoaster så länge. Water rides behöver vi. Shops and stalls, scenery. Vi fokuserar på de två. Normal funding, det funkar. Det funkar prima. Så. Nice! Jag tänkte ett litet Paris-hjul. Här är lite roligt på ett sätt. Men nu, ja. Jo. Det ska vara kul, va? Så, bakom där. Och så har vi entrén ditåt. Och exit där. Här kan vi ju ha canvas. Canvas. Grått och fräscht. Vi fortsätter i det gula tecknet, eller hur? Ljust och fint ska det vara. Ljust och fint. Vitt och gult. Titta! Det här blir bra. Ska kanske hela vara gult? Nej, det blir så tråkigt. Vi sätter lite sprätt på. Åh, titta, någonting hände. Så, Ferris Wheel. Ferris Bueller's Day Off. Så. Den kan vi sätta på test så den får hålla på och åka runt där. Så! Vi är inte nära parköppningen nu. Nu vill jag ändra vägstrukturen här. För som sagt, jag tycker inte om det här. Det här, vad är syftet med den här vägen liksom? Får man plus utav att ta bort de här? Yes! Det var inte mycket, men det var det lilla. Så. Meningslöst. Vad är det här för krånglig väg liksom? Varför ska den gå runt hela vägen så här? Jag vill ha bättre kontroll på saker och ting. Bort. Så. Och så tar vi den. Och den. Och så lägger vi ny väg. Fin väg. Oj, hjälp. Där halkar jag till det. Nu så. Nu är det inga konstigheter med var någonstans i parken du kan gå någonstans. Dessutom kan vi ju faktiskt göra, istället för den där, kan vi göra så här. Här finns ju inte risk att någon går vilse. Och gör det, då får du fan med skylla dig själv. Här kan vi sätta en slide. Där. Jag gör sådär, va. Så ja. Sliden kan man inte köra test på, va. Då ska vi se. Blonk. Fasen, det här var ju konstigt. Jaha, den funkar så, ja. Nej. Åh, vad synd. Fast det där kanske är lagom. Jag vet inte hur många som tycker om sliden.
Fan, jag tycker det är så synd att man måste hålla på så här. Det där då, det funkar. Men vi kan leva med det, eller hur? Vi kan leva med det. Så där. Jag vet inte, är jag ensam om att planera mina parker så här minutiöst? Ska vi se. Här borta kan det vara en liten karusell, tycker jag. Den kan vi sätta på test. Jag vet inte, hur gjorde du? Så hade du någon speciell strategi som du alltid följde? Så här, jag börjar alltid med det här och sen börjar jag alltid med det här. För jag tror att det är en sån där grej som såna här spel alltid... Alltså så fungerar det alltid. Att man har, alla har sin speciella strategi att sätta igång en park. Så, ja, så här vill jag att det funkar, så här vill jag att det funkar. Och så gör man precis på det sättet varje gång man öppnar en ny park. Jag kan ha fel, absolut. Men jag misstänker att det är så. Det här kan vi göra till Sverigekarusellen. Det är lite roligt. Då behöver den kanske vara en annan blå, va? Lite mörkare blå. Så. Sverigekarusellen. Populär bland barnen. Så. Den döper vi till det. Sverigekarusell. Så stavas det, va? Karusellen? Vad konstigt det såg ut. Karusellen. Ja, det måste det bli. En sak, ett ord. Ser du? Finemang. Sådär. Nu börjar det hända lite grejer. Nu kan vi snart öppna. De här kan vi hoppa på senare. Vi måste ha en till thrill ride. En till och med. Vi måste ha någon thrill ride. Till exempel den här. Pomp. Oj, det där gick inget bra. Pomp. Pomp. Aha, jag misstänker att det här kommer bli förvirrande för dem. Åh nej, vadå? Hur kan man komma ut här? På två ställen. Det får ni leva med den här gången. Här får ni fan med klara det. Så. Det är säkert någon som kommer må illa också. Så det är lika bra. Så. Att sätta bänkar. Och sen så kö. Kö. Den kan vi ha en annan färg. Lite roligt. Röd kan vi ha den. Som blir lite, den blir lite spacad. Oh, den skulle vara roligt om ni gick. Titta. Utnyttja utrymmet. Max. Så. Nu kan vi ta en space entrance och så kallar vi den för, den får vara grå och röd precis som entrén, för då går det jäkligt bra ihop. Så där. Kan vara ljusare grå. Finns det en ljusare grå? Nej, då är det vit. Den får vara vit. Och så kallar vi den för NASA Academy. Det kommer folk gilla. Där. Och så har vi skeppet också. Får den plats här? Det får den inte. Däremot får den plats här. Och det är väl bra om den ligger lite vid vattnet här också. Så de känner att gud, det är precis som vi åker på sjön. Kan till och med lägga den här. Så går folk precis förbi den. Det gillar de. Så. Den sätter vi i testläge. Här kan vi ha log. Finns det, va? Log cabin. Ser lite träigt och dant ut. Jag brukar ha vattenfärg i botten på den här. Nej, där var botten. Då tar vi himmelsfärg där och vattenfärg i botten. Så där, förstår du vad jag menar? Och sen ska ett skepp ska ju vara, om det är ett piratskepp förresten, så ska det kanske vara svart och vitt. Nej, den där gula blir bra. Det blir perfa. Pirate ship. Den får heta det. Jag vet att du inte ser när jag döper dem, utan då blir det, då, det kommer inte med på inspelningen, men tro mig, det är där. Den här vet jag har en benägenhet att gå sönder, så den gör vi så där med. Så. Vi närmar oss. Vi närmar oss, min vän. Tack för att du har tålamod, men det är ju det med det här spelet också. Man måste ha tålamod. Här kan vi ta grönt bara för att få lite variation. Jag vill inte att den ska gå hit, för då blir det tråkigheter, då kommer det bli... Jag får en känsla av att folk kommer gilla den här. Så vi gör så här. Till och med, så där. Jag får en känsla av att det kommer säkert åka någon på den där som mår illa. Så det gör vi så. Och så en papperskorg här utanför. Du, jag känner mig ganska redo att sätta igång och öppna den här parken. Är det någonting mer? Mat, just det. Mat. Då kan vi ta mathörnan här. Eftersom det är ganska lugna åkturer, så försöker vi göra ett fin matplats.
nu har jag inte så mycket pengar kvar, så nu börjar det bli dags att vi kanske ska öppna. Innan jag gör det, en mekaniker, jag behöver ett par stycken. Så, för om det är någonting som vi hatar så är det när folk känner sig otrygga i parken, eller? Där får ni vandra runt. Så. Där har vi det. Vi kanske ska ha en just här också. En security guard vid entrén. Så han bara, du får gå omkring där och så att folk får en känsla av trygghet. För jag anar om att ficktjuvarnas näste, det ligger bort. Men vi är medvetna om problemet och kommer att åtgärda det så fort vi har pengarna. Ska vi se, panda. Sheriff är bra. Har han någon färg på dräkten? Nej, hur ser han ut? Shit, ja, den här måste vara ny. Jag vet inte om jag kommer ihåg Sheriff. Ja, men han är gullig när han hänger och dinglar där. Sheriff, gå omkring där och var cool. Yeah! Du får gå här i det området får du. Där får du hålla det. Annars så vandrar du iväg och bara, men gud vad gullig! Jo, är du en liten sheriff? Är du en liten sheriff? Nu öppnar vi parken. Och alla åkturer samtidigt. Open all. Nu börjar musiken. Nu är det musik överallt. Och informationen såklart. Så, open. Nu börjar pengarna komma. Och direkt så väljer vi en gubbe. Winston, trötte Winston. Han klarar inte av speciellt mycket. Och alltså i intensitet och kräks lätt. Och då sätter vi dit klassiken från förra. Ingmar. Så. Välkommen till parken, Ingmar. Måste ta någon mer. Här. Vad är det här? Theodore. Tål mycket. Måttligt intresserad. Det får vara... Ska vi se. Åh, nej! Vad hände? Jag försöker döpa. Jag vet en follower som... Emmy. Emmy, du vet vem du är. Emmy, du får vara det här. Vi får se vad du hittar på för någonting. Och så tar vi en till. Vi tar... Kanske ska kolla någonstans om jag hittar en follower som är ny men som följer mig. Jag ska browsa lite på nätet. Där, nu ska vi se. Jag hittade ett namn. Average, det blir bra. Det var någon som kommenterade Ebbestrand. Ebbestrand kommenterade på bilden på min Instagram när jag la upp Rollercoaster Tycoon första gången och sa oh my god i princip. Så det blir helt rätt att Ebbestrand får vara med i parken. Så, då sätter vi igång. Då måste vi ha den här matplatsen bara. Så där. Jag tänkte att den får gå ut. Det blir väl bra om den går ut här. Oj, nu tog pengarna slut. Men nu kommer vi få inkomster också. Du ser, vi har gått miljoner back. Jag ser alltid som miljoner. Även om det förmodligen ska vara så 3000. Men det blir så himla... Jag ser det som miljoner. Hur har du tittat på det? Jag har tittat på det här som 247 000. Även om det saknas då en nolla. Men jag har alltid sett det som miljoner. För att det blir så otroligt konstigt att säga, ja, den här kiosken kostar 200 spänn att bygga. Det blir bara märkligt. Så att... Det kan jag köra ensam om i och för sig. Jag leker alltid att det är lite mer. Mycket pengar i görningen. Så, då ska vi se. Hamburgaren är aldrig en klassiker. Den måste man ha. Hamburger bar. Coffee shop. Coffee för de vuxna naturligtvis. Det finns ju barn som dricker kaffe också, men det är mest weird. Jag tycker att det är konstigt med barn som dricker kaffe. Det kanske bara jag. Bara för att jag själv började dricka kaffe när jag var typ 30. Det har nog med det att göra. Oj, jag öppnade inte Subway istället. Sandwich doll. Så, och läsk kan vi ta också. Så. Så finns det utrymme för att bygga fler saker här sen. Då ska vi se. Bänkar ska vi ha. Det var det jag var på jakt efter. Fast det är nog snyggare bänkar.
Nej, fan snyggare. Vad är det där? Litterbin. Ja, men vad är det för typ av litterbin? Ja. Visst, det är tydligen ingenting. Väg in på området och ut på området. Jag tyckte jag såg en annan bänk. Ja, kanske. Så. Här ska det vara fyllt med bänkar. Det finns en tendens att... Oj, nu tog jag bort min litterbin. Det är dumt. Det är lite ny. Där. Jag kan byta ut dem där också. Vi får samma typ av litterbin överallt. Pop. Nu så ser det lite trevligt ut, va? Kanske ska ta något. Vad fanns det mer? Vad är det? Varmkorv. Varmkorv. Det är klart det ska vara varmkorv istället också. Så. Nu så. Kan vi ha lite sånt här också? De tycker det är roligt. De små liven. De känner att de är... Oh, titta! Woohoo! Titta, oj vad läskigt. Vad häftigt. Så! Fast nu börjar det hända saker. Ska vi se vad folk gör för någonting då? Det är dags också att bygga den där berg- och dalbanan, känner jag spontant. För det är den som kommer att dra in pengar. Helt klart. Och den stationen borde ju ligga här. Så enkelt blir det. Den stora main attraction blir det ju verkligen. Oj, vilka themes jag har. Engelska. Åh, vad sugen jag blev på choklad nu. Åh. Jag har ingen choklad hemma. Dåligt. Är det någon som har börjat äta redan? Nej. Här var Sean. Han letar efter piratskeppet. Men du är ju på väg åt helt... Titta, nu är du på väg åt rätt håll. Just det. Grej nummer 2. Eller 3. Eller 5. Nej, jag hade inte råd med det. Nu måste vi ta lån i alla fall om jag ska bygga en berg- och dalbana. Oj. Hur mycket lån kan jag ta? Jävlar. Kan jag ta högre än det? Okej, vi klarar oss med andra ord. En sån här långt in i parken för att de kommer att gå vilse och kommer undra. Och definitivt, om det blir regn så är det bra om de kan köpa paraplyer här också. Tycker de, eftersom den här kiosken har liksom, om man säger, betjäning runt hela, så tycker jag alltid att det är bäst att faktiskt sätta en väg runt hela så ofta det går. Det känns som slöseri annars. Och dessutom tycker, och när det regnar så köper folk gärna ett paraply och så sätter de sig ner och då kan det vara bra med sådana. Ha, vi är igång. Här verkar det vara populärt i alla fall. 4 personer. Den här var inte alls så populär som jag hade hoppats på. Vad säger folk då? I want to go on something more thrilling. Men då gör vi så här. Vilken ligger längst in? Karusellen ligger längst in. Då gör vi så här innan jag börjar bygga. Så vi får en liten boost utav gäster. Free rides on Sverigekarusellen. Det är nationaldagen, säger vi. Vi är inne i... Ja, men juni. Det är perfekt. Det var nästan som att jag hade planerat det där. Det hade jag inte. Så. Nu. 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 Händer det. Berg- och dalbana. Och jag ska... Oh, jäklar, det finns så roliga. Men jag ska försöka bygga en. För den här var den berg- och dalbana som jag lyckades hantera bäst under mina glorious days of... Ja, Rollercoaster Tycoon. Det är lite roligt om den går in i ladan förvisso, men... Det är inte jätteroligt. Där kan vi placera någonting annat sen. New attraction, swinging inverter ship. Den kan vi faktiskt ta först. Åh, här kommer det kräkas. Men vi sätter den där då. Nej, det kan vi inte göra. Där kan vi sätta den. Då måste ju nästan börja vara banan komma snäppet bakom. Åh, vad svårt. Jag vill inte ha den nära maten. Kanske ska ha den här då. Det här skulle jag kunna ha den. Så det blir lite... Håller utrymme. Oj. Oj, det blir inte alls bra. Det blir ingen kö. Inget kösystem överhuvudtaget. Så. Eller så. Eller så. Så! Fast då försvinner halva ladan. Men... Nej, jag vill ha den här. Så. Så jävla velig. Så. Nej! På andra sidan bron! Så! Magnificent. Nu hamnar den ju nästan vid maten i alla fall. Men det...
Okej, okay. jag går emot allting jag precis lärt ut i den här videon. Eller lärt ut. Idiotin jag har delat med mig utav. Då har vi is, det blir lite roligt. Isvatten och... Vänta, blå himmel? Nej, vattnet ska vara vattenfärg. En liten linje av blod. För det här blir... Åh nej. En liten blodig haj. För den här kommer att heta... Wait for it. Sharknado. Så. Och så kan man låtsas att det är iskallt vatten. Vi låtsas det. Så. Där. Sharknado. Så. Jag tror att den här kan bli populär alltså. Vad är det här? Guest can't get your entrance of Ferris wheel. Varför inte det? Har jag glömt att bygga någonting? Ja, det har jag. Ingenting säger ni eller? Det har du säkert kommenterat. Ha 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 ha. Jag sa det. Sorry. Emmy has left the park. Emmy. The fuck? Det var inte länge du stannade. Vad gjorde du för någonting i parken egentligen? Gjorde du något? Åkte du något? Hade du något kul? Emmy. Vad är... Nej. Nej, kan man inte få upp de där meddelandena igen? Visst kan man det. God damn it. Där, Emmy. Nej, hon är borta. She's gone. Ja, jag såg inte om du åkte någonting överhuvudtaget, Emmy. Jag är ledsen att jag inte kunde tillfredsställa ditt nöjesparksbehov. Då döper vi om någon ny. Här är Mr. Flack som jag vet följer mig i alla möjliga sorters hörn. Där, välkommen till parken, hoppas vi. Nej, jag glömde kolla. Var är det Mr. Flack? Hur du mådde? Du tål ingenting. Och du är måttligt road. Lite hungrig. Varför går du hungrig till nöjespark? Why? Why? Ja. Så. Och hur går det för Sharknado? Är den uppvärmd? Den är uppvärmd. Då sätter vi igång Sharknado. Där var det Mr. Flax igen. Open. Där måste vi dock sätta parkbänkar tror jag. Här kommer det Mozilla. Och det är möjligt att jag måste sätta hit parkens första sjukstuga också. Och det är många som har skrivit, jag uppskattar det väldigt mycket. Men jag kom på det efter ett tag. Att man höjer upp saker och ting genom att hålla in shift-tangenten. Sådär. Ser du? Mycket smidigt att ha. Så jag tror vi sätter den här. Där! Så folk kan få komma in och må bra. Ebbestrand has joined the queue line for pirate ship. Nu börjar Ebbestrand bli glad här. Trevligt. Gillar vi. Då så. Ska vi bygga berg- och dalbana? Det gör vi inte här. Där gör vi det. Det här är alltid nervöst. Jag vill ju få det så jäkla bra. Där. Okej. Det går inte mer. Och tricket är ju att jag vill ju gärna ha höga berg- och dalbanor. Men de blir inte alltid bäst. Utan det ska hända saker i berg- och dalbanan. Det är det som är grejen. Ju. Visst, det är en häftig grej när en berg- och dalbana är hög, men det är inte det som är den största lockelsen. Så. Jag vill ha någonting, ja, typ 15 meter borde ju duga. Tycker jag. Kan man tycka. Nu är vi uppe på 17. Nu närmar vi oss 15 meter, där. 16. Vi tar 20 då, för att bara för att vara på den säkra sidan att vi får lite fart överhuvudtaget. Så. Och så bara. Nej. Vi gör så där va. Så vi är säkra på att den kommer fram. Så här tänkte jag. Nej, det är för mycket. Eller? Nej, det är för brant. Det är för brant. Så. Det här får de ju liksom fart så då bara rött ner. Swoop. Den vänder upp. Nu ser den faller från 20 till 16, det borde den klara av. Sa han.
trodde att han var matematisk och smart. Men jag vet inte. Det borde. Så. Och så går vi neråt igen. Lite sådär. Jag tänkte att den skulle vara rak den där dock. Så. Så, upp. Nu bara, vad bra. Den föll från 19, blev det så högt. Till 15. Så, och så bara. Ja, men det här var väl bra. Wee, jättekul. Jag kanske ska försöka bromsa in den lite till. Så. Och så bara. Det här blir ju jätteroligt för dem som. Så, och där nere under jord så. Boom. Nähä, nu behöver vi mer pengar. Vi lånar 5 till. Det här ska bli den episka åkturen. Jö. Yeah. Så, en kurva så där. Så vi kommer ut här. Upp. Så där borde bli bra, va? Oj. Och här tänker jag bygga en. Går det att göra en vertical loop? Nej, det är inte än. Nu då? Jag vet inte om det här kommer gå. Jag testar en gång till. En till. Så. För att min tanke är att om jag bygger en ny åktur kan man låta till exempel en vattenåktur gå genom loopen. Och det höjer värdet på allting här. Så. Jag gör så. Jag vet inte om det kommer funka. Jag hoppas det. 3. 1, 2, 3. Jag borde ju ha en. Så. Nej. Så åker vi genom trädgården här. Det blir mysigt. Vi tar den till. Fast snäddad sådär. Så. Då finns det ju möjligheter att bygga ut den här också sen. Men göra någonting roligt om man skulle vilja avancera den vid ett senare tillfälle. Så där. Frågan är, ska jag ha någon slags fotosektion någonstans? Det borde ju nästan vara. Vi gör så här. Det borde ju typ vara där. Nej, det går inte. Det måste ju vara efter loopen. Då gör vi efter loopen. Så. Så gör vi en rak. Så. On ride photo sections. Det är extra pengar. Det är skitbra. Så. Jag vet inte hur det här blir. Det här blir nog inte så bra, nej. Men då gör vi sådär istället. Vi tar bort den här delen. Fan, det är pillrigt det här. Men det är så det ska vara. Så. Och sen. Usch. Nej, fel håll. Usch. Och så är det sådär. Vi tar bort det här. Oj. Träd. Det är lite lustigt. Så scenery får man ju. Det här blir bra. Så. Och så en till. Är vi hemma då? Ja! Fasen vad nice. Nu hoppas vi att det här blir bra. Entrance där, utgång här. Där, det är bra. Håll tummarna för mig. Att det här blir någonting att hänga julgran. Färgerna är ju för övrigt också hejkom. Det ska ju vara den här gula. Det här blir ju the main attraction liksom. För den här parken. Och sen så får vagnarna bli lite aggressivt svarta, tror jag. Med gula fläckar eller lampor. Nej, det är som en AIK-tur. Det ska vi inte ha. Så där. Jag tror vi byter så att det blir svart också så där. Och gult där. Det här blir coolt. Och så kallar vi den för
Killer Bee. Det här kan bli bra. Jag hoppas på den här. Kom igen, Killer Bee. Var bra, snälla, var bra. Det ser ut att kunna bli någonting riktigt bra, men jag vågar inte. Jag är lite osäker här nu om det här blir bra. Det blev det nästan inte. Den klarade sig, men det var... Jag kanske borde ha kortare tåg. Jag vet inte om det hjälper. Aj, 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 aj. Och det är ju på håret att den tar sig över, alltså. Och sen så, whoop, där funkar det ju bra. Och där funkar det. Det är ju på håret hela vägen, alltså. Undrar om det här duger. Vi får se vad folk tycker om den i... Den blir ju lite tyngre när det blir folk i den också. Så att det kanske hjälper här. Jag kanske borde göra lite kortare tåg. Eller blir det tyngden på tåget blir väl bättre av att de är längre. Vi får se vad resultaten är. För det är trögt här. Jag vet inte hur mycket den avgör att så här, ja, men det sitter många människor långt bak i tåget. Det gör att tåget blir att det inte kommer funka, eller att det blir tungt bak och den kommer inte komma över på vissa ställen. Jag får se. Holy, titta, det är ju bra. Jag chansar, tror jag. Jag tror bara att jag chansar. Och så gör jag sådär också. Titta, vad bra. Och den här blir abstrakt. Oj, vad tråkigt det där blev. Jag gör sådär istället. Och nej. Så. Och så. Killer Bee. Man får nog hålla koll på den var tionde minut. Det är ju på håret, alltså. Jag får åka och testa där några gånger. Se till att den fortsätter att fungera. Så gör vi så här. För jag tror att det här kan bli en hit. Så då gör vi. En, två. Ner. Vilket är roligast om kön går åt... Nej, den kommer inte kunna komma ner. Så. All right. Friends, let's go. Välkommen till Killer Bee. Det här är läskigt. Och så gör vi en marknadsföringskampanj för den också. Alla ska dit. Killer Bee! Och där. Nu håller vi tummarna. Jag är lite rädd. Ja. Folk börjar köa. Nu har jag inte kollat vad folk... Vad mina... Till Mr. Flax, vad gör du? Sverigekarusellen. Du, oj, det är många som gillar. Fast jag gjorde ju faktiskt gratis åktur för den. Se om det är någon som har en kupong med sig. Ja, titta, det är därför. Jag vill ha... Jag hoppas att... Nu satte jag den på 10 minuter, så jag vill att det ska gå en mekaniker och kolla på den här var 10:e minut. Jag vill inte att det ska bli galet. Oh, det där är nice. Det där droppet där. Ska vi se. Vi ska ha svart, tänkte jag. Svart trä, så att det blir den här... Det går i Killer Bee-färgerna, som vi kallar det. I branschen. Det här känns ju lite vanskligt dock, att det är ett hål rakt ner i... rakt ner i marken, och folk bara... Ja, går och kika ner lite grann. Vi måste nog sätta ett litet staket i alla fall. Som de kan se igenom förvisso, men ett litet staket. Typ sådär. Eller där. Det där kändes bättre. Oj, det var helt fel. Jag tänkte. Där. Det gick inte. Sådär. Och så får den här vara liksom... Wild and crazy, om man säger. Gå i scenery lite grann. Så. Nu får vi se. Hoppas den här klarar sig. Hoppas den klarar sig. Jag blir ledsen annars. Den har ändå 3 tåg, den här banan. Det kommer att kunna prånglas folk i den, så att det heter duga. Det där, nu står hon och tittar. Nikolas... Nej, han går.
Ebbe Strand står och kikar. Undrar, vågar jag? Vågar jag inte? Jag tror jag vågar, säger hon. Och ska vi se om den klarar sig? Den gör det. Det är så skönt med en lugn liten sån. Det bara byggs upp lite lugnt. Ja, lite långsamt sådär. Och sen bara, drop it! Och så kommer de ut här. Och så loopen. Och så kort. Lagom hastighet också så alla hinner få sin bild. Snirklar runt. Här kommer jag ju kunna bygga massor med saker med gångar och sådär. Så det här... Åh, vi ser vad folk tycker vad de kom, när de kommer ur. Ebbestrand är helt hypnotiserad. Åh, jag släpper inte ögonen från den här. Jag måste våga. Jag står och samlar mod. Titta, kön börjar. Hur många är det? 31 personer. Ja, det är bra. Det är bra. Det är Mr. Flax. Han åker nu Sverigekarusellen. Bra. Nu kommer folk ut härifrån. Första åkturen. 34 people. 34 människor på åkturen. Nu kommer de. Jag vill se hoppande och skrattande människor. Men... Och en i alla fall. Killer Bee was great, Elsie. Jag gillar dig. Men bara en. Vad tyckte folk an? Vad tog Ebbestrand vägen? Gick Ebbestrand? Vad tänker folk? Killer Bee was really good value. Was great. Ah, ja, men det kommer att bygga det här. Hypen. Du vet hur det är i början. Jo, men den var väl okej. Och sen så sprider det sig. Så är det någon som twittrar om det. Bara, ah, nu åkte Killer Bee så jävla bra. Och sen så bara växer det. Jag vet inte. Som vanligt. Igen läser jag in för mycket i det här spelet. Ebbestrand is on Killer Bee. Jäklar, det gick fort. Småglad sådär. Ser du? Jag måste följa dig. Så, fokuserar vi ljudet på Ebbestrand. Oj, nu åkte du in i... Vi kommer upp här sen. Är det någon som äter något då? Har du sålt någon korv? Ingen har köpt korv! Är det öppet ens? Ja, då gör vi... Vi gör en... Vi måste ju sprida ryktet om korven. Hot dogs! Free hot dogs erbjuder jag. Är det någon som har druckit kaffe? Ingen! Vad fan är det här? Okej, det är ingen som äter överhuvudtaget ännu. Så de har inte varit i parken tillräckligt länge för att bli hungriga. Det kommer. Ebbestrand? Ser du? Hon har blivit glad nu. Nu jäklar. Happiness! Cirkus har blivit tillgänglig. Den kan vi lägga till. För alla de här som tycker att Killer Bee var really good value. Nu ska jag säga, det är den bästa åkturen du någonsin kommer få lägga ögonen på. Titta, nu börjar det växa. Men varför är vagnarna tomma här? Det här var ett fullt tåg. Det är fullt med folk här. Nu, Ebbestrand, kolla. Hon är så glad. Nu kommer det. Så jävla glad. Se om det stiger ännu mer. Och så ner för backen. Man kan inte må dåligt i alla fall. Behöver gå och kissa, men that's it. Ebbestrand. Oj, oj, oj. Hoppas du köper ett kort också. Det är värt. Det är ett minne för livet. Så, nu vill jag höra. Jag vill höra, din åsikt betyder mycket. Kom igen. Det blir det sista som händer i den här Let's Playen. Kom igen. Ebbestrand. Mr. Flax, han har gått från karusellen. Nu kommer Ebbestrand. Yes! Bingo! Gå tillbaka, åk en gång till Ebbestrand. Eller gå ner till de tråkiga båtarna. Men vad kul att du gillar den. Ebbestrand has left, ja men det visste jag. Your marketing campaign for free rides on Sverigekarusellen is over. Your advertising campaign for Killer Bee has finished. Ja, men det är väl perfekt att pausa där. Electric Fields, jag tänker ju bygga vidare. Det måste ju komma upp en, vad sa vi? Cirkus? En bil, sån här. Sharknado till Mr. Flax. Herregud, här går vi utanför comfortzonen. Nice.
och mer berg-dalbanor. Det är lång tid kvar, något sånt där måste jag ha också, som går genom loopen. Men det blir i nästa avsnitt. Kommentera jättegärna vad du tyckte om äventyret i parken Electric Field. Så om du minns den här parken i Rollercoaster Tycoon 2, så berätta gärna. Har du några bra tips till mig hur jag kan effektivisera allting här, så kommer det också jättegärna. Och klicka på like, prenumerera och följ mig i sociala medier, så ses vi snart. Tack för att du kollade idag. Tjong!